السلام عليكم دارياك سيستر خديجة. نو يا ارهار بودن هر اكلتور كونست ذسك سيدن مودين كونستن تريفلكتن كلتور كروك كروك كلتور انت كرخو اها اوكي دن هر كونستن هر يوت ايفا لوف بول دن هاتر دن ستينغ فر ام هيجينغ تريفلكتن. Svensk kultur. Här för här en tavla, den är inte färdig. Man ska rita först en liten sol, den, en liten pojke springa den. Spela fotboll. Jag förstår den här precis. Den här kvinnan, den här hem, hon har varit jobba. Kolla, den är all mat. Göra sin man är stolt. Kolla, han är jätteklart den. Jätteträfflig. Här är konst, den ska vara den kafé. Och den här är trött arbetare de har gjort den. Mycket fin färg. Uff, mycket att kolla på den. Men nu vi ska ta fram en, två, tre. Khadiji favorit. På plats nummer tre, vi har den här. Osmans fru. Jättefin den. Plats nummer två. Det är den här bilden. För man kan måla själv. Och på plats nummer ett. Rockman. Åh, vad fin den. Sen den här riktig man ser att han står så här. Det började den ben. Raka fram, han vet vad han vill. Stark. Uff, jag är mycket trött nu. Vi har sett den mycket den. Men nu jag ska gå hem, laga mat till Abu Hassan och jobba den. Wassalamu alaikum.